Ja, alltså en lågkonjunktur är ju på ett sätt en dämpning i tillväxten, och låg tillväxt är ju på ett sätt lättare att hantera i den meningen att vi ska göra det. Så här lät det ungefär lika kaotiskt som vanligt när Anders Borg i morse gick den traditionella budgetpromenaden. Var det myrsteg hon sa där, Anders Borg? Jag kanske har en tendens att trampa på lite grann, och det där är väl ett av de tillfällen som går så sakta så att ingen snubblar och trillar baklänges. Jag förstår. Finansminister Anders Borg finns här i vår studio. Välkommen hit. Tack så mycket. För ett år sedan när du satt här och skulle möta lyssnarnas frågor, jag vet inte om du minns det, då gav du din budget en 4 av 5 i betyg. Hur mycket får den här? Ja, alltså den förra budgeten var ju ett resultat av ett rätt hårt arbete. Det var ju väldigt mycket förhandlingar som det blir när man ska, jag tror vi la 18 miljarder i åtgärder, och tror jag 15 av dem som var finansierade. Det är ju klart att det kräver många timmar av tuffa förhandlingar att ta fram det. Alltså, det här budgetarbetet har ju varit väldigt mycket enklare. Vi har ju naturligtvis haft långa förhandlingar, jag och partiledarna, men det är lättare att fördela 32 miljarder än att plocka fram åtstramningar och tuffa åtgärder. Så att det är naturligtvis på det sättet roligare att ge den här typen av positiv budget. Och betyget var det? 4,1 då. 4,1, lite bättre ändå. Ja. Vad är det som gör att du inte når upp till 5? Ja, man ska väl vara försiktig med bedömningarna. Det är ju många budgetar framåt. Om jag ska höja med en tiondel så får jag ju hålla på ett tag innan jag är uppe på 5. Ingrid Arnander finns här också, Ekots inrikespolitiska kommentator. Välkommen du också. Tackar. Idag har det hållits ekonomisk debatt i riksdagen. Hur skulle du beskriva den? Intensiv, och den cirklar kring två stora frågor. Hur ska det gå med arbetslöshet och sysselsättning? Och vad har oppositionen för alternativ? Är det den politiska diskussionen kommer att fokusera på? Ja, i väldigt stora drag. Det kommer att handla en hel del om skatter och hur ska det bli framöver, hur ska det bli med det andra regeringsalternativets politik på den punkten. Då tycker jag att vi tar och släpper in den första lyssnaren, Magnus Andersson. Välkommen. Ja, hallå. Du är arbetslös och lider dessutom av epilepsi. Vad är din fråga till finansministern? Ja, så jag undrar lite. Du hade ju lovat för fyra år sedan då, när ni gick till val här nu, att alla skulle få jobba enligt sin förmåga. Och jag har ju inte kunnat få något jobb än så länge. Och jag har ett bestående handikapp här nu. Och vad tänker ni göra åt oss så att vi får något arbete som passar oss? Ja, Magnus, det är naturligtvis så att målet är att alla som vill och kan arbeta ska få ett jobb. Jag vill inte så att säga låta som att det är enkelt. Det är strävan, det är målet, det är på något sätt tycker jag kärnan i vårt politiska uppdrag att se till att alla som vill och kan ska få ett arbete. Men vi får väl i varje budget jobba vidare med att ta oss närmare det målet. Och det kan handla om att vi ser över regelverk, det kan handla om att vi fortsätter att ta fram olika typer av stimulanser, att vi ser till att skapa förutsättningar för företag att skapa fler jobb. Men målet är så att säga helt obrutet, och sen är det ju alltid tråkigt om vi inte lyckas nå fram till alla med detta. Magnus Andersson, får jag fråga, hur påverkas dina möjligheter att jobba av att du har epilepsi? Jag kan ju inte jobba heltid, utan just nu är min arbetsförmåga ungefär halvtid. Och när jag kommer till företagen så de är inte intresserade av mig, för att de vill ha heltid. De vill ha friska människor med körkort. För att jag ser att jag har ju jättesvårt att hitta ett arbete. Och då har jag nu jobbat lite i Samhall under sommaren. Och då tänker jag också ställa en fråga. Kommer ni att... Ni har ju gett extra pengar till Samhall. Men ni skulle verkligen behöva ge mera pengar. Det är väl egentligen de enda som är intresserade av att anställa mig. Med mitt handikapp nu. Ja, Magnus... Ja, föreningslivet också möjligtvis då. Om vi börjar med Samhall, Anders Borg. Jag för ju ofta samtal med Sven Otto Littorin, vår arbetsmarknadsminister, om detta. Och det är en av de saker som han ofta kommer tillbaka till, att han skulle vilja lägga mer resurser på. Samhall har ju en väldigt bra verksamhet. Och det är naturligtvis vore också bra om man skulle kunna vidga den till föreningsliv. Så att det vet jag att det är en av de frågor
han allra helst hade velat klara av i den här budgeten, men som jag tror att han är väldigt angelägen om att klara av i nästa. Så att, men vadå han? Varför klarade inte du av det i den här budgeten? Därför att en budget alltid handlar om att väga av olika önskemål, och de är alltid väldigt mycket större än vad vi har råd med. Men jag har stor förståelse för de som anser att vi borde kunna ha gjort mer på det området. Ingrid Arnander. Jag tänkte på det som Magnus Andersson var inne på, som man ofta hör då från personer med olika typer av funktionsnedsättningar, att det är arbetsgivarnas attityder det handlar om väldigt mycket. Vilken inställning arbetsgivarna har till att anställa personer som inte presterar 110% hela tiden. Vad finns det för någonting som regeringen eventuellt skulle kunna göra för att förändra det i så fall? Ja, dels måste ju vi, precis som alla andra, bedriva ett opinionsbildningsarbete för att påverka arbetsgivare så att Magnus och andra som vill arbeta får möjligheter att få jobb. Och det gäller att arbetsgivare har haft en tendens att vara väldigt sorterande i sina anställningar. Man tar väldigt få risker. Delvis har det naturligtvis att göra med att vi har relativt höga skatter i Sverige, men det har också med fördomar att göra. Så att, det är klart att vi har en väl utbyggd politik vad gäller Samhall och en del andra stödåtgärder, men den behöver hela tiden skärpas, för att så länge det finns människor som söker arbete och inte får det, så måste vi vara beredda att göra mer. Kan man säga att till exempel staten är någon föregångare på det här området, där det finns lite mer möjlighet att påverka vad arbetsgivaren gör? Tyvärr brukar det ju inte visa sig så i undersökningar. Vare sig kommuner eller stat brukar faktiskt vara en förebild i detta. Utan det tycks vara jämnt spritt bland arbetsgivare att man inte riktigt tar sitt ansvar. Vi säger tack till Magnus Andersson, vår första lyssnare i detta telefonväkteri med finansminister Anders Borg. 0824 15 00. 0824 15 00 är telefonnumret. Birgit Abel finns med. Välkommen till Studio 1. Vad vill du ställa för fråga till finansministern? Ja, jag är pensionär och jag tycker att pensionen, det är en uppskjuten lön. Och därmed ska alla löner beskattas likadant. Du sa någonting om att alla ska med i plånboken nu när allt har blivit dyrare. Men inte pensionärer, trots att det inte finns några speciella pensionärspriser när det gäller mat och hyra och el och andra utgifter. Jag har jobbat i 40 år och jag tycker att den här arbetslinjen har gällt hela mitt liv. Och eftersom pensionen är som sagt en uppskjuten lön, så gäller ju den nu med. Anders Borg. Jag förstår inte att, jag måste betala mer skatt än andra som får lön. Mm. Jag har stor respekt för den upplevelsen som Birgit har. Nu gör vi ju en lättnad. Vi sänker skatten för de pensionärer med lägst inkomstpensioner, mellan 2300 och 3400 kronor. Så det är en rätt betydande lättnad. Skälet till att vi inte har kunnat sänka skatten för pensionärerna när vi har gjort jobbskatteavdraget, det hänger ihop med att vi måste också klara en ansvarsfull finansiering av våra åtgärder. Och då har vi lättat skatten där det har störst effekt på sysselsättningen, men valt den här begränsningen. Jag har förståelse för att många pensionärer tycker att det inte är bra, för det är klart att det är roligare om alla hade kunnat få sänkt skatt, men allting måste finansieras och då måste vi också hålla på det. Jag får beklaga det, men det är så det är. Fast du hade ju den här åsikten även förra året. Och då såg ju ekonomin bättre ut. Men nu ser den ju sämre ut, det håller jag med om. Men din åsikt var ju även förra året att arbetslinjen ska gälla. Och pensionärer, det man ser på pensionärer som andra bidragstagare nu mer i samhället. Det tycker jag man ser mer och mer. Och pension är faktiskt inte ett bidrag. Det är även politiker jämställer bidrag och pension. Birgit, jag har stor förståelse för det och det är naturligtvis så att pension inte är ett bidrag, men det är också så att det är så pass många pensionärer, jag tror att det är i storleksordningen 1,4 miljoner pensionärer, och skulle man utvidga jobbavdraget så att det var lika omfattande, då skulle det kosta, om jag har siffrorna rätt, det får jag naturligtvis göra en reservation för, i storleksordningen 20 miljarder. Och det är klart att det är mycket pengar i alla budgetlägen, och då har vi sagt att hellre koncentrerar vi lättnaderna till de pensionärer som har den lägsta pensionsnivån, och då blir det lite mer substantiellt där. Det är som att slänga fläskben till någon hungrig stackare. Det är inte mycket pengar de får, 100 eller 200 eller vad det var för någonting. Fast 3400 är ändå ett visst per år. Det är ett visst belopp, skulle jag ändå säga. Okej. Ingrid Arnander. Ja, Anders Borg, du sa idag tidigare i morse att du tyckte att det skulle vara ett stort värde att fortsätta på den inslagna vägen eller någonting sånt där när det gällde skattesänkningar för pensionärer.
Vad tänkte du då? Ja, jag tycker att det finns ju naturligtvis en poäng i det som många pensionärer framför till mig. Att de tycker att det är orimligt att det är lägre skatt på förvärvsinkomster. Men detta måste så att säga vägas av. Vi vet att jobbskatteavdraget enligt alla experter, inklusive LO, är vår effektivaste åtgärd för att öka sysselsättningen. Och ja, när jag då måste prioritera så kommer jag alltid prioritera sysselsättning. Bland annat därför att om vi ska klara så att säga, en åldrande befolkning och pensioner i framtiden så måste det vara viktigt. Samtidigt så är det viktigt att fortsätta att sänka skatten för pensionärer i takt ekonomin tillåter. Får jag fråga Anders Borg, vi har fått en hel del mejl också på mejladressen ringborg@sr.se. Och där har Per-Erik Wenger, är en av dem som har skrivit, och han har skrivit just om detta. Vi har fått väldigt mycket mejl om just detta med pensioner, och han har skrivit så här: hej, jobbskatteavdraget motiveras med att det ska öka motivationen att arbeta eller att söka jobb om man inget har. Hur giltigt är detta för ålderspensionärer för vilka ett arbete inte längre är ett alternativ? Ja, det vi gör i den här budgeten det är att vi gör ett särskilt jobbavdrag för pensionärer som motsvarar 20% då, så att de ska så att säga, på en förvärvsinkomst upp till 300 000 betala 10% i skatt. Det vet vi att Sverige är ett av de länder där allt fler äldre kommer tillbaka. Vi har höjt pensionsåldern på, jag tror att det är ungefär ett år på 4 år. Men för alla de pensionärer som har lämnat arbetslivet och som inte vare sig kan eller har möjlighet att återvända? Ja, så talar vi yngre pensionärer. Han talar om något äldre, tror jag. Ja. Och då är det ju rimligt att vi gör det som vi gjorde med grundavdraget. Att man då helt enkelt gör en lättnad på beskattningen på pension så att människor får mer pengar kvar. Men nu gör vi ju rätt många saker. Vi tar bort arbetsgivaravgifterna så att det blir fler äldre som kan få vara kvar i arbetslivet. Vi gör det här förvärvsavdraget särskilt stort för äldre och vi gör en lättnad på pensionärssidan. Så det är ju inte så att vi inte sänker skatten för pensionärer. Vi ska säga tack till Birgit Abel och släppa in Tahir Kashami som är småföretagare. Välkommen. Hej, tack. Vad var det du ville säga eller fråga Anders Borg om? Nej, jag hade en fråga angående när precis de kom till arbeten. De sa så här att de skulle ge rabatt till småföretagare och att de skulle ha råd att jobba mer. Och sen plötsligt de första dagen när de kom till arbete, vi förlorade 3090 spänn på själva måls- och arbetsgivareavgiften. Och sen de har inte gjort något för arbetsgivare för de här småföretagarna. Och det är bara vi som sitter och jobbar. Jag har jobbat typ med den här samhällsbetalda körningar och det går så jävla dåligt att man orkar inte verkligen jobba. Samhällsbetalda körningar, vad är det för något? Färdtjänst. Okej. Okay. Och de bara, vet du, medan de sitter och tänker för alla andra, vad har de tänkt göra för småföretagare? Vad händer med de där som de har lovat att småföretagare ska ha i framtiden? Ja, Anders Borg, vad säger du om det? Ja, vi har ju sänkt skatterna i mycket stor omfattning för företagare. Dels får de, precis som alla andra, del av jobbavdraget. Dels har vi sänkt arbetsgivaravgifterna med 30 miljarder. Där den största delen ligger naturligtvis på ungdomssänkningen som vi vill att unga människor ska få jobb. Dels har vi förändrat 3-12-reglerna. Så om man jobbar enligt dem så har man en betydande lättnad mot tidigare. Sen finns det de som driver enskilt firma och där har det då inte skett så mycket. Och det har vi en utredning som Alf Eckerhall nu tittar på deras belastning. Där det finns, många menar på att det finns en missmatchning mellan vad de betalar för sina sjukförsäkringar och annat och vad de faktiskt får ut. Och det ska vi titta på där om det då går vidare och gör någonting mer där. Men vi måste komma ihåg att för företagare har det skett väldigt stora skattelättnader. Ja, men just det. Eftersom jag har folk över 40 upp till 64 års ålder. Och där kommer vi har inte fått någonting. Vi bara sitter och jobbar. Och om man anställer yngre folk mellan 18 och 24, de har aldrig jobbat. Och det går inte att heller lita på att de ska köra. Du menar att sänkningen av arbetsgivaravgifter för de yngre, de funkar inte för dig? Nej, det gör inte. Kanske det fungerar, men om jag anställer de där unga, vad ska jag göra med de där gamla som jag har? Ja, det är ju alltså så att vi har då sänkt skatterna rätt mycket för arbetsgivare. Sen hade vi tidigare en nedsättning på upp till 800 000, 5% på upp till 800 000 i lönesumma.
Den hade ju egenheten att det var ju nedsättning lika mycket för Kashimis företag som för Volvo. Och det gjorde att av de här 5 kronorna, vi sänkte för 5 miljarder den lättnaden, så gick 4 miljarder bara bort på ingenting. Och då har vi valt att byta den mot att istället sänka arbetsgivaravgifterna för unga människor. Och naturligtvis slår det olika på olika bolag. Det slår mer på de som har många unga anställda. Men det är också ett jättestort värde att vi kan sänka skatten för ungdomar. Jag hoppas att vi kan komma tillbaka till alla de som driver enskild firma vid ett senare tillfälle och göra en lättnad. Men det får vi ta i nästa budget. Jag har haft den här ägget i 7 år. I de där närmaste 4 månaderna har jag inte ens tagit en enda krona som är i lön. För det finns ingen pengar. Det går bara minus hela tiden. Och vi har sålt 6 bilar hittills. Och från 25 anställda vi har minskat till 7. Och nu om det går, jag ska sälja, men det finns ingen som vill köpa. Ja, nej, det är ju beklaga om du har haft problem i ditt företag. Men generellt sett har vi ju gjort lättnader för företagssektorn av rätt stor omfattning. Där får vi säga tack till dig, Tahir Kashami. Tack. Småföretagare alltså. Vi ska läsa ett till mejl som har kommit. Det här är telefonväkteri med finansminister Anders Borg. 08 24 15 00 är telefonnumret om ni vill ringa och ställa en fråga till honom. Här kommer ett mejl från en kvinna som man nog får beskriva som en supporter till dig. Hej Anders Borg. Hon är alltså supporter, men hon undrar ändå, det vore mycket tacknämligt om regeringen avskaffade straffskatten på riktigt kvalificerad utbildning, det vill säga värnskatten. Hon säger sig förstå att ni tvekar med tanke på att ge till de rika mantrat som skulle komma att kablas ut från oppositionen lika säkert som amen i kyrkan. Ja, vad säger du om det? Jag skulle gärna på lång sikt avskaffa värnskatten, men låt oss bara kom ihåg att när till exempel Finanspolitiska rådet utvärderar värnskatten jämfört med höjd brytpunkt, då är det bättre att höja brytpunkten, därför att då är det rätt många TCO-are som dels får bättre utbildningspremien och får bättre avkastning på sin utbildning, men också har en möjlighet att öka sin arbetstid. Så brytpunkten, ska vi bara säga, det är den nivån där man börjar betala statlig skatt, och värnskatten är de extra 5% när man har ännu mer inkomst. Ja. Så att vi höjer den ena gränsen från 28 000 i månaden till 31 000, men värnskatten då, som ju ligger väldigt mycket högre upp, den får vi ta vid ett senare tillfälle. Jag tror man ska ha respekt för de här fördelningsargumenten också. Varje budget innehåller tuffa avvägningar, och det kommer alltid vara svårt att motivera för väljarna att ge stora skattelättnader för människor som har väldigt höga löner. Hur mycket ligger det i hennes undran eller hennes misstanke att ni inte vill ge det här i köttbenet till oppositionen? Det finns säkert alldeles olika motiv från de som sitter och förhandlar kring detta. Jag tycker själv att vi ska ha en bra fördelningsprofil för det vi gör. Jag tycker det är ju problematiskt när vi gör åtgärder som gynnar de som har mycket pengar. Inger, förlåt. Jag tänkte bara säga att värnskatten är ju ett vallöfte från den här regeringen. Det har statsministern redan sagt, att det kommer inte infrias den här mandatperioden. Men det vanliga argumentet för att inte göra det från Anders Borgs sida brukar ju vara att det leder inte till någon ökad sysselsättning. Men nu är argumentet att det vore dålig fördelningspolitik. Så att det har bytt, eller? Alltså jag skrev ju den där meningen om värnskatten i Bankerydsuppgörelsen som vi sen gjorde copy-paste på och stoppa in i valmanifestet. Så jag kan ju den rätt väl. Och det som stod där var att det var en långsiktig ambition när vi hade klarat av alla de löften vi hade specificerat i Bankeryd respektive i valmanifestet. Så vi var ju väldigt tydliga med att det var inte något skarpt vallöfte, utan det var en ambition. Och jag tycker man måste vara försiktig med stora skattelättnader för de som tjänar mest. Men vilket var det huvudsakliga argumentet? Ja, det är att det är inte en effektiv jobbåtgärd. Hade den varit supereffektiv som jobbåtgärd, då hade jag kunnat köpa den ändå. Då ska vi släppa in en lyssnare till, Lasse Unger. Välkommen. Hej, tack. Du är arbetslös journalist, ja. Förstår jag. Ja. Vad vill du säga till finansministern? Det handlar om terminologin här. Varför kallar det ett normalt och oftast tillfälligt tillstånd som arbetslöshet och sjukskrivning för utanförskap? Får jag bara fråga, vad är problemet med det? Ja, alltså... Du själv är arbetslös, eller? Ja. Alltså, varför kalla... Det blir ju... Man känner sig ännu mer utanför. Och om man är hemlös, det är väl ännu värre då, i så fall. Känner du att det där klumpas ihop på något sätt? Är det Japp. Det? Anders Borg? Ja, jag har inte uppfunnit begreppet utanförskap, utan det har jag tagit ifrån... De redovisningar som finns i tidigare budgetar och så i andra sammanhang. Men använt en del, får man väl säga. Använt ofta, av det skälet att det återspeglar... Alla människor som har olika sociala ersättningar befinner sig inte i arbetslöshet eller i frånvaron av arbetsmarknadsskäl. Men väldigt många gör det av arbetsmarknadsskäl. Och då
har vi haft förtidspension och sjukskrivningar som har så att säga dolt att svensk arbetsmarknad inte riktigt fungerar som den ska. Och då har det varit en vedertagen term och det beskriver ett viktigt samhällsproblem. Jag har stor respekt för att de flesta arbetslösa inte är i utanförskap. Jag tror att 90% av alla arbetslösa är arbetslösa kortare än tre månader. Och det är naturligtvis en kort övergångsperiod innan man hittar ett nytt arbete. Men det är också så att många människor har fastnat i ett närmast semipermanent frånvaro från arbetsmarknaden. Och ska vi prata om full sysselsättning, då måste vi börja jobba tillbaka de siffrorna till den nivå som är rimlig utifrån. Vi kommer inte ha noll i utanförskap någon gång, för att vi ska ha ett sociala trygghetssystem. Människor som har funktionshinder ska ha rätt att ha en god ersättning även om de inte arbetar. Men det ska inte vara så många som det har varit under senare år. Mm. Lasse Unge, vad säger du om svaret? Ja, vad ska man säga? Jag skulle bara säga det att om Anders Borg sänker sjukpenning och a-kassa ännu mer, så riskerar fler att hamna i ett verkligt utanförskap som hemlöshet. Ja, det är kanske viktigt att påpeka då att under de 200 första dagarna i a-kassan har vi inte sänkt ersättningen. Det vi har gjort på sjukersättningen är att sänka den genom att den här beräkningen av den sjukpenninggrundade inkomsten tas ner 3 hundradelar. Så det är inte så att vi har gjort några dramatiska sänkningar av sjukersättning och a-kassa. Vi tycker att man ska ha relativt god trygghet i de här systemen även i framtiden. Ingen annan. Jag tänkte bara fråga det där begreppet utanförskap, vad man egentligen ska definiera det som. Därför att det beror lite grann på. Ibland så räknas det som så kallade helårsekvivalenter, det vill säga om Anders och jag är sjuka ett halvår var, så räknas vi som en. Men i vissa utanförskapsberäkningar så räknas vi som två, för då är vi två individer. Och det beror lite på vad som passar. Sen kan man ändra utanförskapet genom att ändra regler för olika försäkringar till exempel. Det pågår en sån diskussion också. Gör man det svårare att komma in så blir utanförskapet mindre och så vidare. Hur användbart är det där begreppet egentligen? Det är väldigt användbart. Det är därför de flesta länder jobbar med den här typen av begrepp. Och det var ju Erik Åsbrink som förde in de här helårsekvivalenserna i budgeten 1998. Och det var ju när man fastställde sysselsättningsmålet. Och det var ju för att ha en utvärderingsnorm för det. Och då var det ju från början så att man jobbade med personer, men eftersom det är rätt stor genomströmning i de här systemen så skulle det leda till att man överskattade problemen, och därför började man jobba med helårsekvivalenser så att vi inte skulle överdriva utanförskapet. Men man kan använda andra mått. Vi har ungefär, man kan gå på de som är inskrivna vid Arbetsförmedlingen för att de inte har jobb eller för att de har för lite sysselsättning eller för att de är undersysselsatta, plus de som är en del av de som är sjukskrivna och en del av de som är förtidspensionerade. Sen får man försöka följa alla de här måtten så gott det går. Och det vi kan konstatera är att full sysselsättning, det betyder att det är väsentligt fler än idag som har ett arbete. Kan du förstå att Lasse Unger till exempel känner sig inte hemma i den där beskrivningen av honom som en del av utanförskapet? Jag har väldigt stor respekt för att de flesta människor vill vara på arbetsmarknaden och upplever ett utanförskap som naturligtvis då blir ännu kanske jobbar om man talar om det och sätter ord på det. Och det får man ju naturligtvis beklaga. Men vi kan ju inte avstå från att tala om ett viktigt samhällsproblem. Vi måste ju sträva efter full sysselsättning. Tack Lasse Unger och välkommen Marcus Romedal som är student. Ja, tack så mycket. Varsågod. Tack, hej. Jag har en fråga. Jag vet först och främst inte om det här heter det finansminister som har hand om det här. Men jag undrar över fribeloppen. Är det något som ni administrerar? Vad menar du med fribeloppen? Ja, när man studerar, om man heter tjäna, får en viss inkomst, man passerar en viss gräns, så börjar ens studiemedel att reduceras. Okej, man får inte tjäna för mycket helt enkelt, för då får man studiemedlet sänkt. Ja, jag är i någon mening ansvarig för många saker, så att jag kan även ta på mig ansvaret. Men vad vill du, Marcus Romedal? Vad vill du fråga? Det jag undrar är om, vet du, det är ju många studenter, bland annat jag, som har problem med att det här är upplagt så att hela liksom, den inkomst man har under sommaren då man inte studerar läggs på halvåret, på den andra delen av halvåret, så att man får väldigt lätt, hur ska jag formulera, man slår i taket lätt helt enkelt. Exakt, väldigt lätt. Alltså, jag redan nu slagit i det. Jag kommer inte kunna jobba någonting extra i sommar fast min arbetsgivare väldigt gärna vill att jag jobbar. Vad vill du fråga finansministern? Kommer man att slopa taket eller kommer man att höja eller vad är planerna? Ja, vi har ju lovat att höja fribeloppet och vi har också en sån här studiesocial utredning som ska se över studiemedlen till nästa år, och i det sammanhanget är det här en av de frågorna som vi ska titta på. Vi har, om jag nu minns våra valmanifest rätt, lovat att höja fribeloppen, så att det är ju en fråga som vi har att komma tillbaka till. Varför kan man inte slopa det helt?
Ja, det måste finnas någon typ av avvägning mellan att man ska ha rätt till en ersättning då som studiebidraget är och hur mycket man jobbar. Annars skulle ju även de människor som jobbar heltid kunna skriva in sig vid en universitetskurs och taxera ut ett studiemedel, och så är ju inte avsikten. Du sa idag på presskonferensen att du tyckte att det var bra att studenter arbetar. Jag tycker det är jättebra att studenter arbetar. Jag tror det är bra för studenterna, det är bra för samhället, det är bra för utbildningen om man arbetar. Och det finns skäl att titta på det här fribeloppet. Det är en av de vanligaste frågorna jag får av studenter. Så jag med Marcus, en höjning kommer inte nu, men nej. Inga löften om vad som sker i nästa budget förrän vi är framme att vi kan avgöra reformutrymmet. Vi ska titta på det, men inga löften före reformutrymmet är fastställt. Okej, men något slopande är inte aktuellt. Nej, men vi ska ha lovat att titta på fribeloppet. Marcus, är du nöjd med det? Nej, jag är inte riktigt nöjd. För att det tar för lång tid. Alltså, det här kostar ju ingenting, vad jag kan tänka mig, i vad gäller statsbudgeten. Det borde bara vara att genomföra det. Det hade man kunnat genomföra redan första budgeten, tycker jag, om man ser tillbaka. Ja, hur är det med det? Tyvärr är det så att allting kostar, och även detta kostar pengar. Så att vi har i olika sammanhang övervägt att göra detta, men då, sen har vi ju studiesociala utredningen, och då tycker vi att man ska se hela stödet till studenter. Jag måste bara fråga, hur kan det kosta pengar att studenter väljer att arbeta mer och betalar skatt och så? Ja, därför att det blir ju mindre avräkning från studiemedlen och så. Så att, alltså, när vi räknar ju statiskt i budgeten, då kan man tycka rätt eller fel. Men det här är en reform som har en kostnad. Jag förstår. Vi får säga tack till Marcus Romedal där. Frågan om studenters fribelopp. Och så drar jag telefonnumret igen. 08 24 15 00 är det. Och vi vill särskilt uppmana kvinnor att ringa. Som ni märker har det varit lite tunnsatt med sådana. En som inte är kvinna men som ändå har ringt det här telefonnumret är Lars-Arne Palmgren. Välkommen hit. Tackar. Ja, du får ställa din fråga direkt till finansministern. Ja, tjenare Anders. God dag. Hörru du, jag skulle vilja fråga den där logiken där med att göra försämringar i avkassan. Det är väl meningen att folk ska komma sig i arbete då, just är det så. Ja, vi har ju inte gjort några väldigt stora försämringar i A-kassan. Under de första 200 dagar är det samma ersättning som tidigare. Meningen var väl att folk skulle tvingas och släppas upp i soffan och komma sig i arbete. En av ambitionerna är att man ska söka jobb mer aktivt, ja. Att man ska få arbete också. Absolut. Då borde det ju logiskt, enligt en logik här på er kant, så borde det då tas bort hela skiten där, så då kommer ju alla jobb. Nej, därför att politik är tyvärr nästan alltid svåra avvägningar. Å ena sidan ska vi ska ha en så generös a-kassa som vi har råd med och som vi klarar relativt att det blir en omställningsförsäkring. Å andra sidan måste det alltid lönas och tillbaka till arbete. Så det går att tänja på logiken eller fel? Nej, det är två olika mål. Vi ska ha bra inkomsttrygghet och å andra sidan måste det lönas och gå tillbaka och jobba. Så får man hålla på och väga av det där fram och tillbaka. Ja, om det inte finns jobb då, var far logiken någonstans? Ja, nu är väl erfarenheten att det oftast blir så att när man gör lite åtstramningar av A-kassan så blir det fler jobb och fler som kommer i arbete. Socialdemokraterna gjorde ju detta 96-97 och arbetslösheten minskade ju från 8-5% under de åren. Så att... Ja, men är det inte lite tur med konjunkturen och sådana där saker det handlar om? Jo, absolut. Man ska alltid ha tur med konjunkturen, men alltså, vi får inte ge bilden av att sjukförsäkring och A-kassa inte har så att säga viktiga samhällsfunktioner. Det är verkligen inte min uppfattning. Det är viktigt att människor har inkomsttrygghet. Men det är också viktigt att det lönar sig att gå tillbaka till ett arbete. Ja, det är ju jättebra. Men det är en annan sak som jag vill fråga om. Det är det här med de här åtgärderna som finns på arbetsförmedlingen här för de arbetslösa. Det skulle liksom försvinna sådana saker, men de har bara bytt namn enligt mitt förmenande. Från något heter jobb och utvecklingsgaranti, arbetspraktik och fan och hans mormor. Det blir ju ingen skillnad, det gör bara samma saker som Socialdemokraterna gjorde. Ja, alltså till att börja med har jag aldrig tillhört dem. Jag har aldrig tillhört dem som tycker att man ska lägga ner arbetsmarknadspolitiken. Vi skalade ner den därför att det var en mycket stark konjunktur om vi går tillbaka till 2006. Men det är klart att en del åtgärder påminner en del av det som var tidigare. Man hade ju rätt mycket anställningsstöd tidigare och de påminner naturligtvis rätt mycket om nystartsjobben som är nedsättning av arbetsgivaravgifterna. Det är jättemycket, tycker jag, om jag ska vara ärlig. Jo, men det är ändå, tror jag, rätt bra att vi har arbetsmarknadspolitik. Ja, men visst, det är självklart. Och det ska man ju satsa på. Men om man nu vill ha bort arbetslösheten helt och hållet. Jag tänker om man skulle införa 6 timmars arbetsdag så att alla som vill och kan får arbete och behövs i det samhället. Det skulle kanske få dynamiska effekter på kriminalitet och drogmissbruk och fan och hans mormor. Ja, jag får i och för sig, du har ett mustigt uttryck där så jag skrattar lite. Jag är ledsen för det. Men alltså, jag tror inte på arbetstidsförkortning. Jag tror att
fler som jobbar gör att vi producerar mer, då konsumerar vi mer och då är det fler som får arbete. Det, vi, ja, men när vi då konsumerar mer, då hinner vi aldrig njuta av de där sakerna som vi konsumerar och köpt, om vi ska vara i arbete, om man ska fara skjutsa hit och dit barn och så vidare. Man hinner aldrig sitta och njuta av den där nya tvn, utan man måste vara jäkta efter en ny. Fast det är jättemånga ungdomar som inte kommer in på arbetsmarknaden. Det är många kvinnor som inte jobbar fullt ut. Vi har invandrare som inte kommer in och vi har många äldre som lämnar för tidigt. Men du verkar ju tycka att nästan alla ska jobba mer. Ja. Vad säger du om Lars-Arne? Får jag bara fråga Lars-Arne? Får jag bara fråga Anders Borg? Vad säger du om hans andra bild här, den andra sidan av myntet? Att man hinner inte njuta av livet om man hela tiden arbetar. Jag tycker naturligtvis att man ska njuta av livet. Det är också bra, men det tycker väldigt många människor. Då kan väl jag få tillhöra de som tycker att det är också rätt bra om vi arbetar. Jag tycker man mår bra av att arbeta. Jag tror att de flesta människor mår bäst av att vara med sina arbetskamrater, naturligtvis också med sin familj, men arbete är en mycket stor del av livet. Inger Arnander. Jag har bara en kort timme där. Är det någonting som är ett absolut tal som man måste hålla sig till slavet hela tiden? Jag menar, om man har haft 12 timmars arbetstid för i världen hade man gått ner till 8. Ska man inte i dessa moderna tider kunna gå ner till 6 timmar och se till att alla ungdomar som kommer sig in i arbetet istället för att gå raka eller kanske ett drogträsk? Ja, i och för sig är det ju så att i Sverige har vi så pass höga skatter så varje arbetstimma ger 60% av dem går till staten, och det är förutsättningen att vi ska kunna ha bra barnomsorg och bra skola. Så att vår välfärdsstat bygger på att de flesta arbetar och arbetar mycket, så arbetstidsförkortning, det undergräver så att säga fundamenten för välfärdsmodellen. Jag tänkte bara en kort fråga om A-kassan, för regeringen började ju med då att göra stora förändringar av den, bland annat höja avgiften, och ett argument för det var ju att den skulle bli mer försäkringsmässig. Och sen sänktes avgiften i ett steg för att den skulle bli ännu mer försäkringsmässig, och nu så sänks avgiften ett steg till då. Och nu motiverar du närmast med att det behövs av konjunkturskäl och att fler ska in i försäkringen och sådär. Det här försäkringsmässigheten då kontra den här mera budgetmässiga argumenten som du har nu, hur går det ihop sig? Alltså den första höjningen på 10 miljarder som vi gjorde, den var ju, ökade ju inte försäkringsmässigheten. Den var en finansiering för att klara ett jobbavdrag och klara en god ansvarsfull ekonomisk politik. Andra steget när vi sänkte, då ökade vi försäkringsmässigheten. Den försäkringsmässigheten, alltså kopplingen mellan arbetslösheten i en viss kassa och de avgifter man betalar, den bibehåller vi nu. Jag kommer försvara att vi var stramare än första budgeten. Det tycker jag var klokt, men det är inget självändamål att höga a-kassavgifter. Jag ska villigt också erkänna att är det någonting jag inte känner att det riktigt blev som jag trodde, så är det detta att det var så många som lämnade a-kassan. Så att jag tycker det är bra att vi sänker avgifterna. Det har bra fördelningsprofil, det har bra jobbeffekt och det är lämpligt konjunkturellt. När avgiften höjdes, då trodde du inte att det skulle leda till att fler skulle lämna. Nu när avgiften sänks så tror du att det leder till att 175 000 kommer in. Det verkar också lite motsägelsefulla argument. Ja, fast andra sidan, jag måste ju räkna på någonting när vi sätter kostnaden för den här medlemskapserbjudandet som vi ger. Vi kan ju inte sätta det till noll. Man kan inte ge bort saker utan att det kostar något, så att säga. Det måste vi hålla på att det är god ordning här. Och då har vi räknat på 175 000. Det är därifrån den siffran kommer. Men det vet du inte om det blir så? Nej, det vet man aldrig. Men det följer samma logik som att de lämnade när vi höjde den, att det kanske blir några som kommer tillbaka när vi sänker den. Vi säger hur som helst tack till Lars-Arne Palmgren för hans, var det mustiga du sa, inlägg. Vi ska läsa ett par mejl som har kommit till adressen ringborg@sr.se, bland annat från signaturen Zapp som säger: hej Anders, det är det han menar då, Anders Borg. Tack för alla skattesänkningar, vi miljonärer ska hålla ihop. Reaktion? Jag är inte miljonär, så att jag har lite svårt att hålla ihop med Zapp då. Okej. Inte jag heller, ifall, ja, hur som helst. Varför envisas ni hela tiden med att säga att skattesänkningarna riktar sig till låg- och medelinkomsttagarna när sanningen är att de riktar sig främst till hög- och medelinkomsttagarna? Är det en sanning ni skäms för att framhålla? Varför det blir så kan man ju diskutera, men det vore ärligt om ni berättade det. Det skriver Erik Gustafsson i Ramsele. Då ska man i och för sig komma ihåg att när vi tittar på heltidsarbetande, vi sänker skatten för de som arbetar, då är det klart att det blir större skattelättningar för de som arbetar. Men tittar man på de heltidsarbetande så är det inte så att det är en ojämlik fördelning, utan det är relativt jämnt. Det är något mindre lättnader för de som tjänar allra mest och det är något större för de som tjänar allra minst i procent. Och i kronor och ören blir det ju inte så, därför att då har man ju en högre krontal när det är en högre inkomst, de betalar ju mer skatt. Och när vi jämför den skattereformen med den som gjordes 91, så är fördelningseffekterna av
det vi gjort dramatiskt mycket bättre. Om vi jämför det med den sänkning av egenavgiften som Socialdemokraterna gjorde, så är fördelningseffekten relativt likartade. Så att den här bilden att det här skulle ha några dramatiska fördelningseffekter, den stämmer inte, och den har ju också prövats. Finanspolitiska rådet har ju tittat på inkomstspridningseffekterna, och de är ju väldigt marginella av jobbskatteavdraget. De som har det allra svårast i samhället bör väl vara de som på ett eller annat sätt just är hänvisade till bidrag av olika slag. Alltså om man jämför med dem, om man jämför de skattesänkningar som ni genomför för de som har jobb och de som inte har, hur ser det ut då fördelningspolitiskt? Ja, fast de allra största fördelningseffekterna, de får vi av arbetslöshet och långvarigt utanförskap. Det är tyvärr så, det är det som har störst effekt på vad man tjänar under hela sitt liv. Det är det som har störst effekt på alla de här sociala kringvärdena kring arbete. Och en bra fördelningspolitik, den bedrivs mycket bättre genom att vi ger alla bra skola, bra sjukvård oavsett inkomst, än att vi straffbeskattar arbete och istället ger relativt generösa bidrag. Ett mejl till från Jonny Samuelsson i Sala den här gången. Jag är 63 år, har jobbat sedan 1966 med mycket få sjukdagar. År 2003 gick jag in i den så kallade väggen. Skillnaden mellan min lön och den ersättning jag får från Försäkringskassan är nästan 7 500 kronor. Är den för liten, lag eller för stor? Min uppfattning är att vi nu har gjort de steg som behövs för att få uthållig arbetslöshetsförsäkring, uthållig sjukförsäkring och uthållig förtidspension. Så jag föreställer mig inte att vi vare sig nu eller efter nästa val har ett behov av att göra några dramatiska förändringar. Utan nu är vi nere på 60-talsnivå i sjukskrivningar. Förtidspensionen har hamnat vi har en bra utformning av A-kassan. Så att jag föreställer mig inte att vi behöver göra några förändringar här framöver. Det betyder att du tycker att det är ganska lagom att han förlorar 7500 kronor. Ingen av de här avvägningarna är perfekt eller enkel att göra, för det är en avvägning mellan trygghet och att ha fungerande omställningsförsäkringar. Men jag ser inte framför mig att vi har något behov av att försämra de här försäkringarna. Vi ska släppa in nästa lyssnare som är Gurli Hallstedt från Strängnäs och som är pensionär. Ja. Välkommen. Hej. Jo, jag skulle vilja, ni är ju mycket pigga på att sänka skatter. Och då tycker jag, varför ger ni inte på momsen som är så hög? Och det skulle vara rättvist för alla. Det mesta skulle bli billigare. Och jag tycker momsen, det är sånt där, det slänger ju bara grus i maskineriet. Det är väldigt besvärligt, för allting ska det vara, ja, 25% hit och 25% dit, och allting blir så väldigt mycket dyrare. Vore det inte bra att ge sig på den skatten? Det tycker jag. Ja, alla skatter har ju problem med sig. Ja. Samtidigt måste vi ha skatter, för vi ska klara pensioner, vi ska klara skola och äldreomsorg och allt vad det är. Så en del skatter behöver vi ha. Och det allra farligaste är att skatta folk när de jobbar. För det är det som, så att säga, arbete är det som bygger välfärden. Så att, jag har inte någon jag kan naturligtvis också se poängen med att sänka momsen, men det kommer under lång tid vara viktigare att sänka inkomstskatterna. Ja, men det skulle bli så mycket rättvisare. Det är många nu som tycker att ni är väldigt orättvisa, som sänker just för de som har arbete. Det låter ju så i alla fall, tycker jag, i pressen, att det är så orättvist det här med att ni sänker just för de som har arbete. Jag menar, om man sänker momsen, då går ju, alla får nytta av det. Ja, jo, absolut. Nu sänker vi i och för sig också skatten för pensionärer här i den här budgeten. Och jag tror att det kan till exempel vara en sån åtgärd som vi har anledning att fundera också över på sikt. Och det tror jag i sådana fall, det som vi nu gör då, som riktar skattelättarna mot framförallt pensionärer med låg inkomstpension, det är relativt träffsäkert. Förmodligen lite mer träffsäkert än att i allmänhet sänka momsen. Tack, säger vi till Gurli Hallstedt från Strängnäs. Ingen annander. Jag tänkte bara fråga momsen. Hur stor frihet har regeringen att göra vad den vill med momsen och momsatser egentligen? Ja, det är ju så att EU har en gemensam lagstiftning kring moms, men det är vi själva som väljer momsatserna. Så där har vi betydande frihetsgrader att flytta saker mellan momsatser, och det är även vi som sätter momsatserna. Så ni skulle kunna sänka om ni... Ja, det skulle det vara möjligt. Vi säger hallå till Danny Egelbo, 27 år. Tjena. Hej. Hej. Vad vill du fråga? Jag har en fråga. Det finns ju fler än jag som inte vill arbeta. Och inte vill delta i det arbete som finns tillgängligt i dagens situation. Vad ska vi få för möjligheter för att kunna överleva? Varför vill inte du arbeta, får jag bara fråga det? Ja, dels är det tempot och
Dels är det värderingar som finns i arbetet. Jag har arbetat hela mitt vuxna liv och det liksom, det passar inte mig och det passar inte i det tempot och det finns fler än jag. Alltså, jag skulle vilja veta vad man kan göra för sådana människor för att vi ska liksom... För jag håller med Anders Borg om att arbete är en viktig del av livet. Anders Borg, vad säger du? Vad kan du göra för sådana som Danny? Ja, alltså har man ett funktionshinder som gör att man har nedsatt arbetsförmåga, då tycker jag att vi ska ha en relativt god ersättning för det. Är man sjuk så är det en sak. Kan man vara mellan arbeten ska man söka aktivt. Men jag är inte riktigt säker på att jag förstår Dannys situation rätt. Jag anser att alla som är vuxna och som är friska ska arbeta. Och sen får man naturligtvis försöka hitta en plats i arbetslivet där man passar in, men vi ska försörja oss själva och det våra. Det tror jag är en grundläggande mänskligt ansvar. Alltså jag vill också försörja mig, men jag vill inte jobba åt någon annan. Jag kan tänka mig att man har bidrag för att kunna få vara självförsörjande och sådana här saker. Producera eget livsmedel. Att man kan få bidrag för sådana försök så att säga. Och på så sätt ställa sig utanför samhället och gå samman med människor man trivs bättre med. Jag tror nog på samhällssolidaritet i den meningen att vi som är i arbetsför ålder arbetar och då har vi råd att hjälpa dem som inte kan arbeta och vi har råd att erbjuda våra gamla trygga pensioner. Men att ställa sig utanför arbete, det har jag väldigt svårt att se att det är en klok idé. Tack säger vi till Danny Egelbo om huruvida man kan få bidrag för att inte jobba eller inte. Det kunde man inte, åtminstone inte av Anders Borg. Sist vill jag läsa ett mejl till. Hej, vår familj vill gärna att ministern avrundar frågestunden med att återigen sjunga om tuppen Ture. Tyvärr får jag säga till den familjen då att jag har lovat min familj, inte minst mina barn, att inte göra det igen. Du gjorde det i tv, ska vi säga, i ett nyhetsprogram. Jag gjorde det för att en liten flicka sjöng en annan sång och så sjöng jag en och sen spelade det in på tv. Jag har inte för vana att sjunga offentligt. Jag förstår, de har en fråga till. Om du inte vill det så kanske ministern kan svara på om hans version kommer att släppas på CD inom överskådlig tid. Familjen Eriksson i Nacka. Vi brukar alltid sjunga den här när vi hade ur- och skurdagar, så att det finns säkert i någon sån här mulleversion. Jag beklagar, vi kan inte låta bli. Här kommer i alla fall ett bidrag till familjen Eriksson. En stor skärmör, han gör hönorna på glatt humör. Anders Borg om tuppen Ture sist i detta telefonväkteri i Studio 1 i P1. Ett stort tack till finansminister Anders Borg för att du kom hit. Tack så hemskt mycket. Och tack till alla lyssnare som både har ringt och mejlat. Och tack också Ingrid Hernander från Ekot.